Yeah, long jokes. Behöver ha 27 000 tank XP till. Då har jag den där Ernavan. Åh, den bussen verkar i alla fall vara starkare. Alltså, äger du Carnavon? Tycker du om den? Alltså, första kanonen brukar alltid vara tråkig, men när den är full uppgraderad, tänkte jag. Bara, alltså, det viktigaste är att den är snabbare än en Black Prince. Men jag tror att det står typ att den kanske kommer upp i 35. Eftersom Black Prince gör bara 20. Ah, nej, 34. Limit speed. Speed limit. Den gör, den är faktiskt snabb för den. Så den verkar ha faktiskt bra liksom. Den gör i alla fall bättre skada i alla fall vad den Black Prince gör i alla fall. Ryss blev på inskanonen, den laddade jag om jävligt fort, ja. Jävlar, 167. Det är bra. Vad är det man har? Ja, typ. Hur är det man räknar? Typ. Det står ju att ett guldmynt är typ 25 tank XP. Om man tar det där gånger någonting eller? Är 25 gånger det där beloppet? Komfortabelt. Men jag vill bara se typ hur det maximala är. Alltså, jag har ju komfortabelt, jag vill veta hur mycket det totala är i guldmynt. Det går ju inte att trycka på maximum heller. Jag har bytt över 100 till. Så konvertera det här så hade jag haft 169.
Vänta, visste du en sak? Att har du en knäckt D60, i knäcktet så är det ju en inbyggd mic. Ja, har du knäckt och kör man där, då får du ljudet i tvn. Micken har du ju knäckt in igen. Ja, men den där jävla micken är ju känslig, det är ju det. Den hör ju typ allting i rummet ändå, att prata. Efter får man väl ställa den relativt nära. Som att jag har en knäck, ja, det där. Det är ju tid för att man typ snackar Skype och sådana här saker också. Jag kan ju testa. Det är man kan snacka via. Pratat nu. Jag ska ställa in det här talet. Skatt mikrofon på. Det står inte alls något ifrån. Det här var tvungen att gå in och ändra. Det går in på knäcktenheten och sätta på micken på den. Nu behöver inte jag ha headset på mig. Jag behöver inte ha det. Nu pratar jag med dig genom spelljud och allting genom tv.
ganska bekvämt faktiskt. Slipper ha någonting på sig. Va? Gör den. Hur låter den? Va? Lite rör. Nej, det måste jag göra alltså. Ska bara... Det rör, det lät lite bra. Har han den där knäktigheten som låter eller någonting, jag vet inte. Ja.